Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni vet förra veckan, eller vad, när det nu var, så spelade jag en turnering med min gamla duo, alltså Noob-Erik, som jag inte har spelat med, alltså, ja, jag vet inte riktigt vem som är min duo och inte duo. Men, nu så kör vi denna turneringen igen, men jag har hittat en ny duo igen, också en gammal duo. Så jag kör alltså denna gången med Luke, så får ni se då om det blir bättre eller sämre än förra veckan. För förra veckan så kvalade jag och Erik inte. Nu ska ni se om jag och Luke eller Bonsulle kan kvala i denna turneringen. Och jag hoppas att ni gillar turneringar. Men tumme upp om ni gillar turneringar och sån här typ av content. För du vet att ni vill ha mer sånt här och då kommer det mer. Subscriba på kanalen och använd gärna Create Code Kebab i toppen om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Hur tänker vi nu då? Är du en game leader så är jag fragger. Ja. Vill du landa där då? Testa här eller? Är där va? Eller där. Ja, vi tar jultomtegrejen. Jultomtestaden, eller? Ja, okej. Vi testar. Men förra gången jag körde denna körde jag ju med Noob-Erik. Vad fick vi för poäng då? 211 fick vi. Och då körde jag ju med Camp-Erik som var rädd för allting. Ja. Jag känner dock ingen så här nice skin. Det kommer en du... Det kommer två eller tre lag. Ja, vi har typ sämst dropp så jag tror... Vi skiter då. Ett lag backar. Ett lag går ju för huset där istället. Ja, dra här. Vi chillar. Vi får det här. Jag tar... Det blir min mark, det blåa där. Jag tar det där uppe. Yes, jag tar den innanför. Jag såg ingen landa här, eller? Jag tror ett lag landar här. Jag har en SMG. Jag ser ingen. Och jag har ingen aning. Men... Jo, de är här vid huset. Kom ut så jag kan se dig. Ja, jag är ett hopp. Han tar mig. Jag är död. Jag vet inte, jag kommer upp till dig. Alltså. Jag kan inte komma upp till dig så du vet. Ja. Det är ju fan no-build. Jag kommer ner till dig. Hoppa ner han här, ja. Han är ett hopp. Eller knocken. Jag droppar med till dig. Knocken är ett hopp. Ja, just det. Ta den där. Push upp. Jag har ju fan en launch. Ta den där. Han revivar sin teammate. Ja, jag fick han. Fick han? Ja, men jag... Du har en launch pad bakom dig. Ja, jag kommer. Jag väntar på dig. Här! Bra. Ja, där är en till dig. De skjuter va? Du minis. Vad fan är det som låter? Är det någon sån här presentbugg eller? Tror det. Båda lila. Det finns en lila pump där. Har du shotgun ammo? Ja. Och lite SMG tack. Om vi har. Där springer de. Jag menar, det är någon bugg här som låter. Ah, det är en sån här. Det är någon jäkla volleyboll här inne. Oh, what the hell. Det är ju... Jag är här. Framför mig. Kom då. Jag kan beama han. Han är här. Ja. Han är uppe på taket. 39. Han har det cracked. Jättelåg. Har du Eminem? Ett hopp på mig. Jag hoppar in. Död. Nice. Han andra är här vid mig. Minus. Cracked. Nice. Ooh, en sniper! Ah, så är det där bajsiktet. Fan med. Här är bunkers. För fan vill jag slänga för det. Men de kommer mot mig. Är de nere eller? Typ, ja, de är rakt på mig typ. Crackad. Ett uppe. Tjen. Vad gör vi? Jag pushar. Jag kommer, jag flankar lite. Crackad. Ett uppe, död. Jag hoppar upp i trädet. Vad är han i busken eller? Nej, han är bakom stenen här. Där. Jag pushar fram. Ja, jag ser. Men då? Crackad. Ja. Nice. Alltså vill jag ta upp bankrustarna där borta eller? Känns som vi behöver dem i endgame. Ja. De skjuter upp mig. Där har du sniper? Ja. Ta han. Ja, med 110. Nice. Jag går lite vid sidan om, du går in i busken. Det var bara en, vad jag såg. Nej, det är två. De backar ner. In i staden. En är i busken fortfarande. Kom on. De är splittrade. Och en är på mig. Jag är craftad. Jag är död. Är de låga eller? Ja, båda är på en är låg. Oh, jag vet inte om det är värt att pusha dock. Nej. Nice. De är jättedåliga. Kan jag tanka stormen eller? Nej, det tickar ett. Fan med. Nej, du måste dra. Åh, han var cracked. Fan med. Jag landar i detta feta huset eller? För du verkar vara uncontested. Ja. Nej, det är någon som landar huset. Nej, ja. Sket de i det? De slutar i det. De zipplar in tillbaka bara. Ska jag det? Ja. Fan landar de då? De landar ju på något... De blev rädda för dig. Något de blev. De såg en aeronaut. Eller ska vi pusha busken? Båda hoppa in. Är du med? Ja. Båda sitta. En knock. Ett uppe, bra. Det jäkla dammsugor, du dammsugor fan upp allting. Du går ju bara scrolla. Ja, det smakar jättegott. Ej, folk för folk. Crackat bakom trädet. Pusha. Jag är död.
Fan, men jag har ingen shotgun på mig. Försök sticka om du kan. Men alltså... Alltså, vad ser jag på? Vad fan? Vad var det där? Jag hade inga skott i någonting. Vad ser jag på? Hör du ett medkit? Alltså vad händer idag? Vad var det där för fight? Fan. Jag försökte bara blocka dem. Men det verkar ju typ fungera. Alltså där var det. Ej, det är min shotgun nu. Jaha, det var din. Han kan vara i busken, men jag är inte säker. Ska vi hoppa in då? Ja. Jo, han är här. Ja, den. Cracked. Bra. Fan, varför sitter alla i buskar? Ingen aning. Kolla, du lootar för fan till och med när du är knockad. Många bankers håller du i? 4. Jag gillar dina raka svar. Vad ska jag säga då? Nej, men det är inte typ så här 4 du då, gubben. Utan det är 4. Men det funkar ju. Fråga en gång till. Han ser mig, han ser mig. 0, hur många har du, gubben? Ja, noll. Så flyger man på vakarna. Jaha, det är ett tillag där också. Så fan försvinner mina skott. Det är en där. Va? Okej. Okay. Ja. Är det där bak med? Han har nu medaljongen där borta. 40. Han håller på med. Ja, jäkla vapnet. Alltså man måste ha sniper. Skjut sönder launchpadden. Bakom dig. Ja. Det känns inte som de har... Nej, han kan vara i busken. Ja, det är. Ja. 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 Åh, vad lökigt. Kan vi gå för det feta huset? Ja, kanske. Nej, båda går för det. Jag går för det. Du får vapen. Jag har det. Flutar ju, håller. Jag med. Är det till lag här? Ja. Jag har mini till dig. Ja, men wow. Ja, jag är bakom väggen by the way. Ja, okej. Okay. Pushar han dig? Otroligt. Ja, de pushar. En är crackad. De kan inte komma upp, tror jag. De måste använda launchpad. Vad är de? Nedanför, här. Ressa. Andra laget drar. Alltså, jag är här och jag dog. De är ni. De kommer. Da, beamar han. Se, fan, det är sant. Damn. Crackad. Shotta vitt. Ska vi pusha dem? Här, mini. Jag behöver mini. Det ligger tunna här nere. Du kan få en SMG med. Ja. Kom, det ligger tunna här. Här kan det vara någon prätta huset, va? Nej, de har dragit. Eller vänta. De kommer. Andra huset med. 30. Död. Bra. Andra här. En är inne i huset här. Han är cracked. Jag är inte med dig. Jag är på dig. Jag kommer bakom han. 80. Död. Bra. De revivar. Jag behöver mini. De lär inte ha någonting. Det finns fan ingen loot där de landade. Där är de. De är vid en container här. Han har sett oss. Vänta, jag kan gå runt här. Chilla lite. 24. Crackad. Vad gör vi? Stanna kvar eller? Jag vet inte. Har du mini? Jag kan flanka. Vänta lite. Jag är död om jag blir pushad. Jag slänger mini till dig. 26. Jag kan pusha dig. Om båda är där. Akta för du kan... Båda pushar mig. Ja. Alltså. Spring. Jag tar den. Det är nu de sitter här inne. Ja, det blir en väldigt lång väg att springa för mig. Vill du inte... Oh, någon rebootar precis bredvid. Vill du inte jag ta det här då? Ja, ta mig här nu bara. Du måste bara sticka in innan du får storm sickness. Där är en. Han tar en cash. Skjut. Han solar. Ja. Alltså, det går inte att träffa någonting. Jag träffade en gång. Nej, han ser mig inte där. Blumen är så dålig. Faltig. Ja, jag skjuter. Jag springer inte iväg. Han behöver vara sniper i det här jäkla spelet. Jag skulle gärna ta av dem och höra dig. Här är en. Jag är död. Ja, Japp, det är klart han var där. Han är solo dock. Han är taggad 50 ungefär. Längst ner i huset. Bra. Fan med, jag tyckte jag hörde någon. Jag borde ha visualized sound effects. Ja, jag är ju medkit så det räcker. Här ner. Ja. Bakom stenen. Pusha. Han är cracked. Mega cracked. Ett uppe. Där. Ja. Det här är campingspot nummer 1. Close här höger. Där. Där.
Ska vi pusha han? Jag går. Gå. Hoppa upp på stenen här. På mig. Crackat. Dö. Amulett då. Spring. Ta Slim Shady. 1, 2, 3. Dö. Han andra är jätte... Rappa. Ta finishen. Uppe på massa där uppe. Ja, jag chilla. Jag behöver reloada. Vi måste pusha taket. Ja. Kom, jag är med, 1, 2, 3. Jag är uppe. De är här inne någonstans. Chilla bara. Hur tänker vi? Crackad. Ja, jag bara håller dem här. Jag måste gå. Häng med. Hoppa, det var några här framför oss innan. Jag vill chilla. Under oss. Och ruttar till vänster. På mig. Ja. Ett uppe, död. Knock. Jag måste reloada. Håll mig. Där. Bra. Jag reloada. Ett uppe. Död. En är där inne. Han är låg, okej? Okay? Kom här. Jag du, fan! Vill du ha medaljongerna? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. En var där inne, men han kan ha varit. Baka dig! Han drog. Jag är död. Två till vänster. Synd. Alltså, det är så kört när man inte har bunkrar själv, så alltså, det går inte. Bara gamen då. Ja. Kan jag försöka spraya ner dem? Jag fick en shotgun. Trodde jag fick en... Ja, men kommer till eller där då, eller? Ja, kom bara. De är ute på isen. Ja, en är vid julgranen. Ja. Vad tänker vi då? Jag vet inte. Jag behöver bättre grejer i alla fall. Han är en för fan. 24. Crack. Han är 2 HP. Inne i skiten. Ja, jag håller ifall han går ut. En död. En till line. Ja. Jävlar, jag kommer. Vi löser det där. Chilla. Han är 2 HP. Död. Oh bra, my god. Vad fasiken var det där? Någon är här. Ja, kom upp på taket. Jag har ju min jävla bomb. Kom, de här. Kom. Ja, men akta, de är under oss med. Jag har ju min bomb. Här! 100! Bredvid dig. Utanför. Han är cracked. Det är jag med. Chilla, hila. Var är du? Jag är uppe på taket. Han är utanför. 70. 25. 100! Jag har inga heals. Död! Han är under. Jag hoppar ner på han. Ser inte han, var är han? Jag vet inte, han är här inne någonstans. Han är här någonstans. Ja, jag är 19 HP, jag har inga heals, du vet. 100! Jag har inga heals. Jag har. Kom till mig då. Jag vill inte få att han ska få reviven bara. Jag healar nu så du vet. Hur de är här, där inne. på min ping. Jag bara lasar ner hela skiten. Ta kistan här. Han är här inne, han är här, akta. Spraya här. Någonstans här. Va? Jag har ingen aning. Haha! Ett. Fandors. Nice. Jag flexar som en jävla beast. Ja men alltså. Är han låg eller? Nej, jag har inte träffat han någonting. Ja, och där kommer han igen. Ah, vilka jävla campers det är där, jävla zero build. Otroligt tråkigt att dö på det där sättet. Vattnet. Damn. Ja, jag är inte vid dig. Cracked. Nice. De är vid stenen. En i... Åh, kolla nu här. Double kill. Cracked. Minus 50. Alltså. Jag drar över. Ja, det bara pushar dem. Cracked. Död. Det är till lag här. En till är under oss. Han springer här nere. Cracked. Ett uppe. Fan med. Han har ingenstans att gå. Jag håller vänster. Jag trillar ner. Fan med. Jag trillar ner åt andra hållet. Jag är nere. Vänta. Kom tillbaks till mig. Ja, de pushar. Nej. Kom tillbaks till mig. Eller de pushar huset. Nu hör jag någon grappler här. Nej, steg. Ta, ser han. Ja. Längst bak. 1, 2, 3. Längst bak, sa jag ju. Död. Pusha. Tack. Han har ett HP. Kanske två. Död. Bra, Kebbe. Längst bak, vad är det du sa? Ja, längst bak så skjuter du på längst bak. Men de var ju helt clueless ändå, så det är lugnt. Kan man adjusta sina vapen in eller? Det kan vara folk här. Ja, jag tror man kan. Kommer du ner? Är du ner? Ja. Nej, du var inte nere! Men va? Var nere? Det är ett valv. Ja, men vad fan. Få pass hit ett valv. Wow. Ja, Brö. Miscommunication. Jag var ju ner, jag fattar inte vad det var. Ska jag flyga ner till cashen eller länge den? Nej, jag behöver nästan flyga in. Vi behöver bara flyga in typ. Snälla, skynda. Ja. Jag är död. Ja. Du har detta, tro på dig själv. Sitter ändå i den? Ja, men alltså.
Nice. Med plebs. Så ja! Oh my god. Men orka! Oh, alltså det är så... Nej! Ah, fy fan! Bruh. Jag dog nästan av fall. Kommer du eller? Ja. Bossen lever ju fortfarande här, som vi typ... Campa voltet när de går in och så sprayar vi ner dem eller någonting. Kan inte ens campa voltet väl? Jo, titta oss bakom en buske. Okay. Och bara hoppas att vi inte blir snipade typ. Har de döda bossen, bossen nu så. Här har vi ju perfekt sikt. Om du sätter det här, där. Men då blir du ju felpikad men. Ja, eller ja, jag kan pika här i och för sig. Det här är lucky strats. Ja, men vad gör vi? Det här är ju typ goated. Och så säger vi vem vi skjuter på. Då har du Karlsson då. Ja. Du kommer inte kunna se han där dock. Ja, nu kommer han. Nej. Hur är du? Ja, vita. 1, 2, 3. 1 uppe! Kan man låsa sig sönder? Pusha fram! Pusha. Han splodar sig själv! Kom! Vi måste in! Hoppa in! Jag är inne! Knock! Där! Kan jag få amuletten? Vi måste ut härifrån. Jag hoppar ner! Hopp, stick Kebbe! Stick! En är cracked! Ja, jag måste heala! Du själv! Ja, jag drar! En är cracked! Vi kan dra upp på tornet igen! Ja. Drupp här! Pusha dig! Crackle! En pusha, han är cracked! Där! Bra. Ändan. Han är uppe på tornet. Jag drar upp. Du också. Kom on. Här! Cracked! Pusha. På mig! Crackle! Ett uppe! Han. Ja, men någonstans där i huset. Cracked. Ja, han har bara overkillen. Bra. Hard i facet! Bra. Han är cracked. Pusha vem? Stackaren andra. Han är inne här någonstans. Chilla. Han är här uppe. 43. Död. Så jäkla ägda. Just det, jäkla campers. Vi har ingen tid, alltså. Antingen kör vi det här gamen. Jag har 2 AP. Jag behöver medkit. Ja, jag har ingen. Har du bandage då? Nej. Jag hittar med. Ja. Alltså vi ska väl spela ut det här gamen och bara hoppas eller? Vänta. Är han fortfarande inne i valtet? Ja, de är två tror jag. Är ni på väg ut? Crackad. Nej. Fröja. Akta nu, fan kommer snipa. Jag behöver reloada. Jag med. De har ju granaterna där inne. Vi spelar placement. Folk WK'ar nu. Vi kan kvala på det här nu. Vi måste bara chilla. Det finns medkit på gamla cashen så vi kan hålla dem här. Jag droppar mina bigs här. Jag hämtar med den. Chilla, vi är inte låsa. Hard i facet! Bra, du själv. Jag kommer. Vi går in. 1, 2, 3. Gå. Jag är med dig. Så är jag! Råkebbe! Jävlar, alltså ge mig en jävla sniper, du får dem åka. Spraya den där busken. Ja. Det är free, gå. Vi ligger inom kval inom nu, ja, men folk har ju ett helt game kvar. Vi kommer ha ett mindre game än alla andra. Om vi får en poäng till så är vi... Ja då! Jag fick mer poäng nu än med Nubirik. En poäng mer. Det är win. Vänta, det kommer den här. Ja, jag ser han. Ja. Borde liva nu. Ska vi liva eller? Jag hinner inte. Eller ja, det är jättemysigt. Skit i liv. Vi inte pallar köra om ett jävla camp game. Vi kör vidare. Alltså det går ju, men det är jävligt risky. Ja, vi kör vidare. För det är typ 2.30 kvar. Ja, skit i det. Thank you. Jag har lite frags. Jag vill ha behövt ett endgame. Om vi dör nu så säger vi att det var mening. Folk ser ju mig med medaljongen by the way. Kom. Till huset där. Vi grapplar. Chilla med grapplen. Vi behöver ha den. Alla charges så fort som möjligt. De är där uppe på bron. Grapplar efter mig bara. Alltså jag går efter dig som en svans. Vill du hoppa dem? Nej. De kollar på oss nu. Kack! Död! Bra. Gå! Död! Bra. Gå in här. Hela. Får jag den. Japp. Ja. Jag kan inte söka den. Push oss! 50! Japp. Jag blockar den andra. Han kommer också här bak i pass. Wohoho! Vilken ny frilla där. Han sitter där. Bra. Det var topp 3. 432 poäng. Vi har kvalat. Lite W's in the chat.
med en match mindre spelad. Nästa turnering börjar om 59 minuter. Det är där man kan börja vinna cash. 432 poäng. 78 points eliminations. Han har ändå fått många kills. GGVP har spelat. Ja, hade lite otur bara där. Campers i buskarna och den misskommunikationen.